Bara gå upp för gatan här. Pappa? Ja. Jag vill bara rösta någon gång i kuppen, det är sant. Mm. Jag är ändå för liten. Bye.
fabrik. Hej, jag tänkte jag jobbar på en knappfabrik. Ja. Det är fel. Är det där? Hej. Jag. Peter. Bengt. Jag. Jobbar. På. En. Knapp. Ja. Va? Ja. Nej, fabrik är ett ord. Ja. Hej. Hej. Jag. Peter. Bengt. Jag. Jobbar. På. En. Knapp. Va? Jag sjunger bara lite och skriver Fredrik, okej? Hej! Det här är som bästa hinderbarn här inne. Ja, jag vinner. Hej! Jag. Peter. Bengt. Jag. Jobbar. Ja. En. Ja. Fredrik. Du kör två ord. Fabrik är väl ett ord? Nej, men du kör ju fabriken. Ja, fabrik är väl ett ord? Varför kan du säga hej, okej? Okay? Men nu är jag som okej? Okay? Mm. Säg hej. Hej. Jag. Peter. Hej. Jag. Jobbar. Åh. Hej. Ja. Ja. Vi. Jag har. Jag. Ja. Okej, är det? Kör nu. Vad gör jag? Vad gör jag nu? Du ska ju hänga ut mig. Men du ser för stor. Hej. Jag heter. Hej. Jag. Jobbar. Två. En. Japp. Ja. Tre. Nej! Då får jag mig. Hej, jag heter mig. Jag jobbar på en knappfabrik. En knappfabrik. Ja. Hej! Säg ett ord nu. Säg ett ord, pappa. Kom inte nog i bil. Titta va. Ren vilja. Pappa, säg ditt första ord nu. Hej! Heter? Bengt. Jag. Jobbar. På. En. Knapp. A. Rik. Du. Va? Du. Men. Inga barn. Okej. Du. Jag. Ja. Ska jag göra det? 3, 2, 1, 0. Ja.